Ja, tjena allihopa, Sajsa igen. Och välkomna till ny video, här på Ingeral, hoppas ni mår dunder. Jag mår bra i alla fall. Nu är vi borta några dagar igen, som vanligt. Jag har så här perioder typ, ibland så bara köttar på som fan, ibland bara skitsamma liksom. Men det handlar inte om det. Det handlar liksom om att, jag har typ så här, jag vet inte vad jag ska lägga upp för content. Alltså ibland så vill jag lägga upp Fortnite, ibland vill jag lägga upp, ibland så vill jag lägga upp CSGO. Alltså det är olika hela tiden. Hela tiden. Och ibland så får jag sug på Fortnite som vanligt, så ibland får jag sug på det. Och ibland får jag sug på det. Och så gnäller folk att man lägger upp det. Och jag vet inte riktigt vad jag vill lägga upp typ. Den här videon kommer förmodligen bli ganska kort. Jag vill bara lägga upp någonting, så jag får upp någonting på kanalen just nu. Så det inte känns som att den är typ död, men så inte den är helt död. Men jag vill ha med er är lite videoidéer. Kommentera gärna för, eller skriv inte mer på DM eller någonting, så får jag liksom veta vad du vill se på min kanal. Så det är det bara. Så jag vill bara veta, hur mår ni? Mår ni bra? Kommentera gärna för, hur mår ni? Jag mår skitbra. Lite så här småsteg bara. Men imorgon så ska jag börja och träna, tänkte jag. Eller ska försöka börja träna igen och komma igång med livet, tänkte jag. För det är ganska viktigt att träna, för då man mår mycket bättre av det. Jag har gått upp i vikt som fan nu. Man ser liksom kanske på mig att man har gått upp i vikt. Man kanske inte ser på streamen lika mycket, men man ser på ansiktet så här hur det ser ut och allt sånt där. Det är mest här på sidorna, typ så här på bläckfiskringarna, eller så säger man däcken eller whatever, vad nu vi kallar det. Det är på sidan här som det har gått upp ganska mycket. Det svåra är liksom att ta sig till gymmet. Det är det som är svårast för mig. Det är typ, jag tror det är svårast för de mesta, att man tar sig till gymmet. När man är på gymmet, då är det inte lika jobbigt, typ. Tror jag i alla fall. Jag tror det i alla fall. Men det är det i alla fall. Och imorgon tänkte jag streama... Jag tänkte göra matlagningsstream. Som är ett företag som har sponsrat mig. Det kommer bli asnice. Så de kommer att typ hjälpa mig. Och kanske komma igång i träningen. Och jag hoppas det blir ett längre samarbete med dem. För att det kommer bli mycket roligare. Och blir ett annat content också. Inte bara gaming. Jag vill inte bara göra gaming på min kanal. Jag vill allätare. Vi gör liksom allting. Ja, det är typ det. Mina vloggar går ju alltid bäst nu för tiden. För mina gaming-videos går ju bajs. Men folk säger liksom bara, lägg upp CSGO för min views. Det är inte så, tror mig. Alltså, det är bara de här gamla tittarna som säger så. Som tror att det kommer bli bättre när de säger så. Jag tror det i alla fall. Det är min tanke här alltså. Så den här videon är ganska så här pointless egentligen. Jag vet inte varför jag lägger upp den här. Men det är det alltså som är läget just nu. Jag har content torka liksom. Och det är väldigt svårt att göra vloggar och sånt där. När man väl bor i Hofors. Det finns inte mycket att vlogga sen det är pandemi. Och allt sånt där skit. Så vad fan ska man göra? Så kommer jag till er för. Vill jag att Fanny ska vara på min kanal lite mer? Då kan vi fixa det. Jag kom på lite en idé vi kan göra, Fanny. Hon tycker det är skitkul att vara med också. Det är alltid hon som ringer mig och frågar bara, hej, ni ska spela in en video. Det är hon som gör det, utan det är inte jag som går inte fråga henne, utan det är hon som frågar mig om vi ska göra ett video tillsammans. Så det är skitkul att se att de vill det. Och vi har också massa planer framöver som kommer bli sjukt roligt. Vi har så sjukt mycket så här roliga samarbeten med andra YouTubers och företag och såna saker som vi kommer kunna göra framöver. Eller vi kommer att göra framöver, så stay tuned till det. Så det kommer bli så fett roligt. Och sen så, jag har tjatat om det här ganska mycket, men en ny overlay kommer på min Twitch också. Kanske inte, vad är det för information jag är ute nu? Ingen bryr sig, ingen jävla bryr sig. Men jag har sagt det ganska länge nu. Och jag hoppas det är på gång i alla fall. Som sagt, ni har sett att det är en ny logga. Och det är många som undrar varför jag har bytt logga. Och därför att min förra logga, det var liksom mer såhär Fortnite-relaterad logga. Och det betyder att jag vill inte ha någonting som relaterar till ett spel, utan jag vill ha en logga som relaterar till själva jag, Sajda. Så jag tog en apelsin. Jag vet inte varför jag tog en apelsin. Det vart bara så. För många eller en av mina modkrillan började kalla mig för apelsin och saker. Sen har jag mina Twitch emojis, sub badges heter det, som också är apelsiner. Så jag bara, skitsamma, vi testar göra en apelsin. Och det var många som tyckte om den och många som inte tyckte om den. Men så är det, man kan inte göra alla nöjda. Så är det ju. Men jag hoppas verkligen att ni är kvar på min kanal i alla fall. Och det kommer, jag är fett taggad på allt typ. Tycker jag i alla fall. Hoppas ni också är taggade för det jag gör. Och min övningskörningsvideo. Det var skitmånga som uppskattade den typ av content. Så det kommer komma mycket mer så övningskörning med Kim. Tror jag i alla fall. Jag tänkte att vi kan göra en serie kanske.
I don't know. Vill någon serie? Det var många som kommenterade det på den videon, att vi ska göra en liten serie på vägen till körkortet eller någonting. Jag vet inte om man kommer kunna ta det. Jag hatar att plugga. Det värsta jag vet, jag har dyslexi. Jag vet, man kan inte skylla på det. Men jag gör det nu i alla fall. Jag grejen är så här, jag har drömt så många drömmar om att liksom man krockar med bilen, eller man kör på folk, man dödar folk med bilen. Allt sån där skit, som man är ju typ skiträdd egentligen för att köra den jävla biljäveln. Men det var väldigt kul att göra den videon i alla fall. Så ni vet det. Men som sagt, kommentera ner för här. Vad vill ni se på min kanal? Jag har gjort så många såna videos förut, att be om hjälp och såna saker. Men skriv content ni kan tänka vill jag se på min kanal. Vill ni se mer vloggar? Vill ni se mer gaming? Vill ni se, jag vet inte, talangjakter, matlagningsvloggar, eller bla bla. Men som sagt, vi kommer ju börja lite med matlagningsstreams också nu på min kanal. Jag är fett taggad till det, det kommer bli fett kul. Så imorgon kommer jag nog förmodligen göra det. Jag vet inte om jag kommer, jo, imorgon kommer jag nog göra det. Imorgon kommer jag nog göra det. Vi får se i alla fall. Jag kommer få hem maten imorgon i alla fall av ett företag. Så vi kommer göra en video på det, och kommer också börja, jag kommer börja vlogga eller tänka. Jag kommer börja och gymma också. Gym är ju liksom prio ett egentligen för mig. Och min sömn är ju totalt kaos. Jag kliver upp, klockan är nu 7:30. Den här videon kommer förmodligen komma upp 8:30. För att mitt sovschema nu är kaos. Det är kaos alltså. Jag vet inte riktigt vad som händer. Men ibland är det så. Ibland har man svårt att sova, ibland har man inte svårt att sova. Så är det liksom. Jag har en ny säng också. Det kan vara därför att man måste liksom sova in den och liksom ligga in den. Eller just nu blir min säng typ. Just nu så är det typ inte. Det känns inte som min säng, utan det känns som en säng jag sover för tillfället. Så jag måste bara boom, bli klar med det liksom. Eller någonting. Så skål på er. Skål. Jag vet, Pucko är inte så jävla bra kanske om man ska börja träna. Jag vet. Många kommenterar det bara, men du tycker det nu. Grejen är att när man tränar, alltså man måste inte gå fullt ut, full try hard det första man gör. Det är många gör det som misstag, att de gör det, slutar de träna för att det blir alldeles för jobbigt. Så man kan fokusera på en sak. Man kanske kan börja med kosten först och kanske gå ut och gå. Eller börja träna på gym och äta liksom normalt och ja, sådär. Inte äta överdrivet mycket godis och sådär. Man kan börja liksom med en del. Det är jobbigt att bara börja med två saker samtidigt. Fattar ni vad jag menar? Bom, bom, bom. Så jag kommer förmodligen börja med maten först och sen kanske utgå eller någonting. Det gjorde ju Dominate. Dominate har ju gått ner i vikt som fan. Jag såg det. Fan sjukt alltså. Det var, nu här var det dock länge sedan nu, men han gjorde det. Han åt bättre och gick varje dag. Typ så här 6-7 kilometer, en mil om dagen. Så gick han ner i vikt på några månader. Och det gick ju skitbra fan. Så good job my friend. Good job. Men det är det, jag ville bara säga att jag mår bra om jag var borta. Jag är ganska aktiv på Snapchat och Instagram, på stories här, och Twitter lite grann. Så vill ni ha lite updates på livet där, så kan ni följa mig där också, på Snapchat och Instagram då. Fan, det är konstigt att ha några glasögon på sig när man inte, man känner sig trött typ direkt när man inte har glasögon. Jag vet inte, tycker ni det? När man liksom inte ser bra, då bara typ, jag vet inte. Men så är det. Och summera videon. Give me some content in the kommentarsfält då. Jag behöver det. För jag vill inte ligga på Fortnite. Folk skriver i kommentaren. Åh, Fortnite tråkigt. Åh, det är så tråkigt. Så jag vet inte. Jag kommer förmodligen göra så här. Då. Att jag kommer lägga upp det jag känner för att jag vill lägga upp. Alltså, jag ska bara köra för att det är kul. Jag ska inte gå efter så här bara. Idag har Fortnite ett event. Då måste jag köra det liksom. För att det måste. Ingen vad jag menar. Så jag hade sån period förut att jag körde bara Fortnite enbart för att det var liksom trendigt runt där 2020 typ. Bara för jag hade sån fanbase. Och nu försöker jag bygga upp min kanal genom att bli en allätare. Gör liksom allting. Inte bara typ som en Mattebum. Han kan lägga var som helst och bara bomb for views. Så det är det jag försöker göra nu. Det är svårt. Alltså det är mycket mer content att kunna göra. Men som samtidigt så blir det så här, vad fan ska jag lägga upp? Vad fan ska jag lägga upp typ? Så här. Det blir så här, man tänker för mycket typ. Genom att göra det. Men jag kommer absolut inte sluta med Fortnite eller CSGO. Det kommer fortfarande komma upp sånt content. Ni behöver inte ansuba för det liksom. Ni får jättegärna suba på kanalen. Det var, från igår, det var ett år sedan jag hade 200 000 subs. Det har gått väldigt sakta. Upp och ner, fram och tillbaka. Och jag förstår det. Att, varför ni lämnar liksom. Jag var ganska inaktiv och allt sånt där skit. Och
ja, jag hoppar fram och tillbaka, vara off några dagar, kommer tillbaka, vara off några dagar, kommer tillbaka. Jag förstår varför det är en unsubba liksom. När man har hållit på med YouTube nästan i 9 år konstant, så är det ganska svårt att hålla motivationen uppe genom att göra olika content. Jag har känt att mitt senaste content, det är mycket så här, jag har gjort mycket så här reaktionsvideos. Det är typ det lättaste du kan göra på YouTube. Det tar typ max en halvtimme, en timme att göra en sån video. För att du först reagerar. Det tar typ kanske 10 minuter. Det beror på hur lång videon är. Och sen ska du redigera. Det tar typ 20-30 minuter max. Och redigera en sån video. Om man gör det så här liksom fort. Så ja, det är så det ligger till. Det är så det ligger till. Men jag är så här skittaggad. Jag är astaggad på att göra det jag gör. Men YouTube är inte lika roligt. Streaming är det roliga tycker jag just nu. Jag vet inte varför. Men det streaming är det roliga. Och YouTube är det tråkiga just nu. Men jag är fortfarande så här fett taggad typ på något sätt. Jag vet inte hur man ska förklara. Jag är taggad men ändå otaggad på YouTube typ. Men det är fortfarande jävligt roligt. Och jag älskar varenda en av er som kollar på min kanal. Ni är helt underbara. Du vet ni. Ni är helt bäst alltså. Men det var allt för jag ville säga i den här videon. Ni får ta en like på videon om ni känner för det. Dra en sub. Följ mig på sociala medier. Och checka min musmatta och min extrema ryggsynslänkar i beskrivningen om ni känner för det. Om ni vill det. Och vår podd en stund tillsammans. Kebab kommer spolning tillbaka snart igen. Och då kommer det bli mer hype och sånt där skit. Vår förra podd eller vår förra avsnitt av podden blev inte så superbra. Det var så här vi spelade in en dag innan. Och vi bara snackade lite information. Vi sa inget så här. Det var ingen humor i podden typ. Det var bara lite information om att vi kommer att involvera er kanske. Vi får se liksom. Kommer bli asnice. Så hörni, det var allt för den här videon. Ni får det så jävla bra. Sköt om er. Gå i skolan och allt sådär. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Peace. Hörs. Hej.